Jag heter Adam Lundgren och jag har provspelat för rollen som Daniel. Och nu ska jag sjunga En midsommarnattsdröm. Håll till godo. Johnny var Evas hjärtas låga. Han var solen när det dagas. Han var parken när det våras. Och visat på gräset som växte i takt med himlen. Bängen drog förbi sen. Bängen trålaren. Johnny, du och jag borde starta upp ett band och låta det explodera i skyn. Det är svårt att inte gråta när jag tänker på oss två nu. För det var solskenet. Johnny, jag var ensam. Johnny med amfetaminet satte mig i baksätet och tog mig på en tur. Radio var på, kan du digga dig i locomotion. Revolution. Johnny, jag gillar dig. Du har ett svart moln över dig. Och vi red på Malmö City måndag morgon. 15 bilar, 15 rastlösa truckchaufförer. Freaking doktorer, 25 konstaplar i gott.